känna hur solen värmer en kall januaridag. Att höra en koltrast sjunga sin första vårsång. Att känna doften av nyklippt gräs. Och att bara få existera en ljummen sommarkväll på bryggan vid sjön. Att hämta sin mat i trädgårdslandet. Att se på film med sin lillebror. Att se träden skifta från grönt till gult till rött. Att åka skidor i frusna spår under klarblå himmel och känna hur frosten biter i kinderna. Att springa fortast man kan för att man kan det. Att dansa till sin favoritlåt. Samman. Mittpunkten kan ej längre bära. Ren anarki släpps lös upp på världen. Den blodskummade floden är lös och överallt är ceremonierna av oskuld nu drunknade. De bästa saknar all övertygelse, medan de värsta är fulla av passionerad intensitet. Om igen tittar jag på den tyngsta av stenar. Den ska vändas nämligen. Och jag börjar inse att det är jag som ska få det gjort. Har du ens känt på den? Petat lite. Jag har försökt flytta den med tankekraft. Vänta lite nu.